This is Simon Gustafsson, singer and wordsmith in punk band Menudo. An old high school friend of ours has always written great songs. Today, we're playing punk. In Swedish. Nu ligger menyn funnits. För jag har missat det ända fram till Martin tipsar om era släpp. Och så gick in och lyssnade på hur det skitbar. För jag vet att du har alltid hållit jättehög kvalitet. Ja, men detta tyckte jag var skitroligt att ha på svenska. Och så. Ja, nice. Tack så mycket. Vi har, jag tror 2017 var nog det första. Det var lite i samband med som Moment 22 inte ville spela punkrock längre, utan att vi ville omforma oss till någon poprock outfit mer. Det är klart vi ska lira punkrock, för att det är ju alltid vad jag har att spela sen jag var liten. Och då att Johan skickade lite låtar som instrumentaler som jag hade jobbat på, och att jag började skriva på svenska. Jag har alltid hatat att skriva på svenska, det är det värsta jag vet. Det är varit nästa fråga, var det självklart? Fan, nej. Absolut inte. Men då har vi haft så här stora diskussioner att när man sjunger på svenska, sjunger vi på våra dialekter, eller ska man ha den här... när tramsiga låtsas stockholmskan. Yeah. För vad vi än gör så låter det fel. Vad fan ska vi göra? Och när vi började spela så var det verkligen en tanke om att ska ta något avancerat. Utan håll det jävligt enkelt. Bara någonting som alla kan relatera till. Jag tänker på, ni lyssnar ju på Aldrig se mig drömma. Så det var den första låten som vi skrev. Och den är ju så jävla enkel på alla sätt. Jag tycker det är intressant när man skriver på svenska som du säger. Så är det ofta mycket lättare idéer med rakt på sak. Många som skriver på engelska, de tar till sig himla konstiga ord som kanske inte används överhuvudtaget. Nej, exakt. Jag tycker verkligen om den låten. Refrängen i vers. När jag sa att jag ville spela Aldrig se mig drömma, då tänkte jag, någon gång ska jag, någon gång ska jag, aldrig säga bara, drömmer, jag hade de första gångerna man spelar live utan att ha ett instrument i händerna så är det är det värsta jag någonsin har gjort. Vad ska jag nu göra? Vad gör jag med de här? Har jag stativ eller inte stativ? Fan, jag är töntig hur jag än gör. Jag kan inte stå still, för det är det töntigaste att göra. Rent inspelningsvis, sjukt skönt att jag är den som lägger mitt sist. Allting annat får vara färdigt, sen kan jag lägga mitt. Just det. Så du går inte in där och petar? Och... ja, hela tiden. Hela tiden. Jag tror att jag är den som producerar mest. Jag kan bara slappna av, förutom om du... så blir det bättre. Ge mig bas. Ja. Var det meningen att det skulle låta sådär? Eller var det... ja, det var det. Ja, för att... du kan göra det igen, tror jag. Jag har alltid tyckt att det var lite roligare att sjunga än att spela bas. Åh, fan. Men nu så här, efterhand, nu är jag jättepepp på att spela bas i ett hiphopband till exempel. Coolt. Och det, jag tror att jag har varit så sugen på det sen du spelade med Sticks. Yes, no. Alltså att spela live hiphop. Det var jättekul. Fan vad kul. Jag gjorde ett par sådana gig i USA så det var skithärligt. Som du sa, all fokus är bara framme. Ja, jag vet inte. Och så står man bara bak och bara groovar. Ja. Och att man kan hålla beats som är väldigt enkla men groovy. Ja, verkligen. Så är det tyvärr. Jag hade något enkelt. Det var bara att kolla på sin bar, alltså man träffar ettorna. Nej, alltså det skulle jag ha... Eller att spela bas i ett hardcore-band. Det hade också varit skitroligt. Jag tyckte att det är så jävla roligt med riktigt så här stereotypiskt manliga dudes som sjunger om att det är bull och dricka sprit och knarka. eller bara... att sjunga riktigt arga låtar om att vara glad. Det tycker jag alltid är så jävla underbart. Vi fick ju dumma ner låten en del. Ja. Nu. Var det mycket tvåtack? Det var lite mycket tvåtack. Ja, Doggy kommer att älska att höra det. Ja, jag... Bunka, bunka. Så blir lite annorlunda. Men det ska bli kul att se hur du tacklar det. Det är också det. Jag vill ju höra hur ni spelar låten. Innan du går in och kan. Innan jag vet och gillar jag det inte så går jag hem. Jag är taggad som fan. Ja, det är ju framförallt när du inte har fått spela. Jag har inte spelat på så sjukt länge så jag är bara så taggad för att få stå och gå längre. Tack så mycket. Då går vi in!
släpper illusionen att du ens finns här materiellt. För den enda som jag fängslat i min rädsla är mig själv. Roligt, så det är Pelle, det är, vad heter hon, Jana? Jana. Mm. Ja. Jana. Christian Olsson, Christian min Olsson. Klass dansbandman. Ja, Vini. Jocke. Det kommer ju inte se så fint ut med... Okej, okay, det där ser ut som en riktig autograf. Nu kör vi. Ja, titta. Nu är det. Vad är det för några, Johan? Håll med, Robben! Jag överlevde, ni överlevde, alla glada. All right. Snabbast avsnittet än så länge. Ja, för fan. Hej då! Förbannat uppstyrt. Vadå så? Ni får ha det. Ha det gött, ja. Tackar för mig. Tack så mycket för att du kom. Tack ska du ha. Hej.